mandariner. Och så ger vi en riktigt, riktigt stor applåd till Elin Lantto. Här står hon beredd på scenen och sjunger Spiders Web. Lyssna ut. Sjunger duett tillsammans du, Elin? Ja, det har vi. Så vet jag att hon älskar godis hon också, så vi ställer fram godisskålen. Tack så jättemycket, Elin. Det var svårt om den, det var jättesnickliga ni. Jag ska lämna er, jag ska gå ner till spelhålan, för jag ska se om jag inte har två stycken telefonörer på plats i luren. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Vem är det som ringer? Det är Lennart Berglund. Hej Lennart, välkommen! Från Stockholm. Från Stockholm? Ja. Jaha. Hur är det, är du en turgubbe liksom sådär? Ibland är det turgubbe. Är det turgubbe ibland? Ja, jag kronik.